Det sägs att 74% av alla IoT-resor misslyckas. Så det här tycker vi är en alldeles för hög siffra. Så det här vill vi råda bot på. Med vårt nya program som vi kallar Kickstart IoT så får du tillgång till vår experthjälp. Du får hårdvara, du får 15 timmar utav vårat jobb nedlagt på att ta fram en lösning som fungerar för dig. Kickstart IoT går till på det sättet att vi börja med ett möte som handlar om affärsnytta där vi tillsammans går igenom olika förutsättningar. Vi tar fram en hårdvara som anpassas efter dina behov och du får tillgång till en testenhet under hela den här tiden. Och när vi är klara så behåller du den testenheten. Du får tillgång till vår expertis och du får tillgång till en plattform där du kan se data du har samlat in. Så Kickstart IoT är ett superenkelt koncept för att komma igång med IoT. Vi tar 25 000 kronor för det här paketet och det är ett otroligt kraftfullt prissatt paket för att komma igång med din IoT-resa. Så det är ditt val, antingen blir du en av de här 74% som misslyckas eller så tar du chansen att hoppa på vårt program Kickstart IoT där jag tror du har mycket bättre chanser att lyckas helt enkelt.